möjlighet, Thomas, att ange vart du kommer ifrån. Kom. Jag ska undersöka och kommer. Varför? Fyra skyttar på fältet, enligt tidigare angivelse. Förstås. Ja, jag ser dem. Thomas, eldunderstöd på dem. Är det någon av oss andra som har granattillsats med färgad rök? Kom. Ja, det kom. 500 meter. Kontakt vänster. Vi har kontakt vänster. Kontakt vänster. Ser du bilen? Men fan är det som springer rakt fram? Ja, det var, måste ju vara en fiende. Jag tänkte... Va? Alltså, fan, han sprang förbi oss. Vad fan? Ja. Bra. Ja, det är fan backkamera på den här jävla bilen. Andreas, jaha, du kör med MVG'n. Ja, såklart. Jag tänkte väl bara, för helvete. Hur kan du köra när det är så här mörkt? Vadå kör? Tar det stopp, tar det stopp. Det är ju bra att köra med night vision. Då det är inte andra lyserna. Åh, oh, patrull! Patrull! Oh! Helvete! Kör, bara bränn! Bränn på! Åh! Oh! Oh, shit, det är den! Oh, ut, ut, ut! Kör på eller någonting. Höger, höger. Okej. Vi är typ söder om urlastningsplats vid korsningen. Okej, cool. Då är vi så här att en grupp, ni som sitter i bakre bilen, vilka är det? Echo, Ramn, Peter. Och är det bara, är ni bara tre? Nej, det är en till. Är du också? Är jag? Ja. Kör du bara förbi oss eller vadå? Den drog bara förbi oss, ja. Jag är långt. Ja, vi har en bil bakom oss. Pansar färdiga, Peter. Åh, oh, jävlar! Alpa och Trido alltså. Ja, okej. Okay. Bort från den här bilen, snabbt som satan. Är ni borta från den? Oj, ja, måste ladda om. Nu! Jag måste ladda om. Oj, oj, oj. Det är inte pansar färdiga om du behöver ladda om. Vad fan var det där? Helvete vad det blev ljust. Det ser ut en atombomb. Okej, nu. Hur fan tar vi oss upp och kör den emot? Seven, form on me. Oh boys! Oh nej! I've come to save you. Hur fan vad stört! Vad fan skjuter den på? Lägg upp dig! Det är bara nedkämparen. Fan också! Vad fan är den nedkämpad? Ja, vad valter det var! Jag kan reparera den här. Ja, reparera den för fan. Jag har gjort det. Ni den. Det finns bara två i den där. Bak till i den. Kan alla hoppa in i den här? Det är jo, ganska det plats utrymme. Okej. Okay. Åtta soldater plus pilot och skit. Rille, vart tror du? Jag kommer det till. Nej, men nu lyft. Stick utan Rille. fuck! 1, 4, 0, 1, 5, 8. Waiting. Men helvete. Jag reparerar den igen, jag reparerar den igen. Uppdraget om inte alla är med. Okej, sitter alla i? Ja, jag spånar snart. Jag lär väl spåna i den då.
Nej, helvete! Lagar den igen då.